Jag tänkte att jag skulle snurra på hjulet i Royal High en gång. Eftersom att jag är inne där ändå. Jag vet att jag nog ändå har fått allting som man kan få i de här kistorna. Jag hoppas att jag kommer ut med någon ny kista snart. För att nu har ju typ alla som har spelat Royal High ett bra tag. I alla fall plockat hem det mesta från kistorna. I reklamsamarbete med pandai.se. Visste du att jag och Tom har vår egna merch på pandai.se? Det finns nyckelringar, kepsar, tröjor och mycket mer. Välkomna till en ny video idag på kanalen. Fick 300 diamonds och alltid någonting. Jag tänkte att vi ska, nej, inte gå shopping. Eller det ska vi kanske göra lite senare. Men det vi ska göra det är att vi ska åka till höststaden i Royal High. Oh, det här tycker jag är lite läskigt. Alltså betyder det att jag ska dö i år? Är det så? Är 2020 mitt år? Nej då, jag tror inte det. Det jag tänkte att vi skulle göra, vi ska shoppa lite. Och vad, oh. Vilken dress det där var. Oj, när någon som ramlar. Och vi ska också faktiskt ta och dricka lite god. Vad ska vi ta? Pumpkin strawberry cheesecake ice cream. Pumpkin candy corn cupcake. Det kanske vi ska ta. Vi tar och testar det. Säger jag bara. Så himla gott det låter. Och se hur den här ser ut då. Okej, den här såg riktigt god ut. Och sen är de där typiska Halloween-godisarna i den här också. Åh! Så himla gott. Jag har faktiskt ändrat frilla sen vi senast spelade. Okej, jag kanske ska äta upp den där då, så att jag känner mig riktigt nöjd och mätt i magen. Jag har, okej, vi stoppar undan den en liten stund. Jag har faktiskt spelat och spelat och spelat på den här äppelfångargrejen så himla länge. Och nu har jag äntligen kommit upp till en rätt så bra summa med godisar. Jag har gått bus och godis en hel del också i Royal High. Så jag tänkte att vi ska gå in på shopping och kolla accessoarer. För man kan ju köpa saker med de här godisarna. Och det jag var jättesugen på och köpa, som jag har samlat pengar till, det är den här verkar så himla cool. Så att vi köper den. Den är faktiskt en sak till jag vill också köpa, men jag tror, oh, Vampire Crown. Det är den här, fast jag har inte så många godisar än, men det tar inte så lång tid att få upp det. Jag vill jättegärna ha de där spindelörhängena. Så jag tänker vi kör lite till och letar lite mer godis. Det går nog rätt så fort ändå faktiskt. Yay! För 10 godisar. Jag skulle kunna gå bus och godis också, men jag orkar inte flyga till stan för att göra det faktiskt. Ge mig lite lat idag. Jag är jättesugen på att testa på hur den där kronan ser ut. Vi gör det alldeles strax. Shit, vad gör de där borta? De håller ju verkligen på förstör deras bil. Ser ni hur den bara flyger överallt? Jag kämpar fortfarande på att få mina äpplen här så att jag kan få mina spindelörhängen. Går lite segt, men jag tror att jag kanske kan få någon snart, hoppas jag. Faktum är att man kan faktiskt fuska lite här om man vill göra det. Det är att man kan göra en dans. Nu tänker inte jag göra det, men man kan göra en dans och ställa sig på det här. Då kan faktiskt du gå ifrån datorn eller surfplattan medans du plockar en massa äpplen. Din avatar plockar en massa äpplen. Men gud, nu får jag bara så här ingenting. Vad är det här? Jag får inga napp alls. Det är ett sätt man kan göra och fuska sig till en massa godis. Åh, nu fick jag äntligen äpple. Okej, nu ska jag bara få typ tre till. Är det? Eller kanske fyra till blir det väl. Då kan jag ha råd med den här spindelörhängena också. Yay! Nu har jag fått så jag kan få köpa mina spindelörhängen också. Perfekt.
Och det finns ett nytt Halloween-set. Om man går på Home. Shadow Empress fanns förra året, men nu är det någon ny som heter Royal Rebel Set. Och jag måste gå in och kolla på den här Royal Rebel Set. Jag tycker den verkar så himla cool. Jag tycker den här klänningen är jättefin. Men jag har begränsat pengar som vanligt, så att jag kan inte köpa allt. Men någonting jag jättegärna vill ha, det är i alla fall den här klänningen. Så vi köper den, så får vi se hur mycket pengar vi har kvar att använda. Åh, jag vill ha egentligen allt. Jag vill ha den, det här, skorna, den här. Jag tycker faktiskt de här rosorna är jättefina, så jag är nästan mer sugen på att köpa det. Vi har 20. Åh, det är så svårt. Eller så får jag försöka vänta med rosorna och typ spara till de där rosorna. För de är så himla coola. Jag tycker de här, de har riktiga såna här händer också. Kanske coolare att ha hela setet, liksom toppen och kjolen. Adjö mina pengar, adjö. Och jag skulle så gärna vilja ha den här, men jag har inte tillräckligt med Robux för att köpa mer diamonds. Ska vi inte ta och dressa upp oss och se hur allting blev då? Nu har jag det här Shadow Empress-setet egentligen nästan hela. Jag har skorna, jag har kjolen och toppen. Men det ska vi ta bort. Just det, tjej, vi kanske ska ha någonting annan typ av... Vi ska se, vi tar bort godisen också. Vi skulle kunna ha ett par andra typ av skor sen. Men vi kollar först. Jag vill se den här coola kronan. Just det, var tur att vi inte köpte rosorna. För nu har vi ändå en jäkligt cool krona som vi kan använda ändå. Men om vi ska ha röd... Ska vi köra lite rött tema? Men kronan vill jag ha i guldig, typ guldig, eftersom att det är ändå en krona. Nu ska vi se, den nya kjolen har vi här. Vi ska ta en annan typ av färg. Ska man ta svart? Ja, det var ju typ det som var på bilden också. Jag vill nog ha rätt så mörkröd. Vi ska se, kanske inte så mörk. Den där tar vi. Och så kollar vi accessoarer och kör exakt likadan på toppen här. Vi ser. Vill vi ha det? Ja, det där matchar superbra. Vi måste hitta ett par skor också, bara så att det matchar. Vad ska vi hitta? De här Shadow Empress-skorna är ju faktiskt coola. Så vi kan ju testa. Och testa. Vad ska vi ha? Ja. Det var ju lite coolt. Ja, vitt. Alltså, vad händer om vi tar swap colors? Var faktiskt cool det här vita, tyckte jag. Man kanske inte ska ha för vitt, utan lite mer grått kanske. Så att det var ljusare, så att det bröt av lite. Åh, just det. Vi har ju en sak till som vi fick nya. På accessoarer så fick vi de här örhängena. Och jag tror nog att vi kommer ta svarta örhängen. Nu ser inte jag dem alls, men vi får fixa en annan hår. En annan frisyr så vi kan se dem. Titta, där ser vi dem bättre. Men jag tror inte jag vill ha den här frillan. Vi ska se. Oh, den där frillan var fin, men där såg man inte heller örhängena. Har vi någon annan frilla? Den där, i och för sig då. Ja, vi testar den där. Den där ser bra ut. Alltså, oh my god. Den här kjolen. Och toppen var himla snygg, hörni. Den är det här halsbandet, jag borde tagit bort den där. Och kjolen, det här. Och örhängena till här också, vänta, där har vi örhängena. Och den här, alltså, nu ser jag verkligen supercool ut. Jag skulle bara vilja ha den här toppen och sen så handskarna till det här också. Då hade jag verkligen märkt, perfekt. Ha det bra nu, vi syns i en annan video. Glöm inte, du är värdefull och fin precis som du är. Våga vara dig själv, glöm inte bort det. Hej då!